Moderaterna kommer att fördärva hela arbetsmarknaden och kommer att sätta arbetsmarknaden helt ur spel. Om Alliansen kommer till makten med Moderaterna och Sverigedemokraterna i spetsen så kommer vi bli av med våra jobb. Det är helt orimligt att vi ska ha Kristersson som sitter och bestämmer vad en gruvarbetare i Gällivare ska tjäna eller vad en välfärdsarbetare i Sundbyberg eller var den är. Nej, vi kan inte få en fungerande välfärd om vi sänker skatterna. Det här Moderaternas förslag, ja, i den här artikeln så står det om att man vill lagstifta om sänkta löner för enklare jobb. För det första vill jag fråga, vad fan är enklare jobb då? Jag som är undersköterska och de jag arbetar med, jag har en lön på 24 200 kronor. Mm. Och sänka med 30% innebär att jag som ensamstående kommer inte ha råd med någonting. Mm. Hur ska jag ens kunna bo? Moderaterna är helt ute och cyklar. Mm. Som vanligt. Vi kommer inte ha några fastanställningar. Ingen får bli sjuk, ingen får skaffa barn, ingen får bli äldre. Utan man stannar upp där. Alltså det är så jäkla tydligt att Moderaterna inte står på arbetarnas sida. Och det är så jäkla viktigt att vi tar upp det och pratar om det. Att det är Socialdemokraterna tillsammans med facket som bygger den svenska modellen. Vi har ju faktiskt offrat blod, svett och tårar. Folk har dött för att vi ska kunna bygga upp den här välfärden och de systemen som vi har idag. Vi vill ha fler anställda inom vården. Ja. Och skola och barnomsorg. Rättvisare skattesystem. Vi vill ha heltid som norm på våra arbetsplatser. Vi vill helt enkelt ha trygghet för vanligt folk. Ja, precis.